Yukio Mishima vann tidigt stor litterär framgång med Demaskering, en självbiografisk skildring av en säregen barndom och personlighetsutveckling. Hans författarskap i ett flertal genrer blev flödande rikt och åtminstone i väst uppfattades han som den främste japanske författaren. Hans död blev spektakulär. Efter en aktion till stöd för traditionella nationella värden utförd vid ett militärhögkvarter i Tokyo begick han harakiri. Monica Brough, författare, filosofidoktor i historia och mångårig utrikeskorrespondent i Japan, samtalar med Peter Luttersson. Mishima tillbringade sin tidiga barndom i ett sjukrum. Ja, det måste ha varit en väldigt egendomlig uppväxt. Hans farmor var från en adlig släkt, mycket stolt samurajsläkt. Alltså på den tiden när han föddes 1925 så fanns det ju inga samurajer längre. Men de som hade varit samurajer, alltså före 1872, när det avskaffades, man kan säga att fortfarande idag så håller de på att de har varit det, att det var viktigt. Och hon kidnappade honom ifrån föräldrarna, kan man säga, när han var en månad gammal ungefär. Ja, mamman levde med fadern då på andra våningen i samma hus. Men hon fick bara komma ner och amma honom. Och sen fick hon gå igen. Och så där fortsatte det tills han var, jag tror, 12 år. Och han trivdes med det. Det är en väldigt konstig tillvaro, för att han behövde vara tyst eftersom hon var sjuklig och inte tålde ljud, alltså farmodern. Ja. Han fick inte gå ut eftersom hon var ängslig för att han skulle dra på sig bakterier och sådant. Och jag själv blev dålig, men kanske också göra henne ännu sämre. Ja, han bad alltså, det är ju också en av nycklarna till hans liv faktiskt. Tror jag, att han var väldigt sjuklig. Men han trivdes alltså där inne hos sin farmor. Hon hade fönsterluckorna föredragna hela tiden och det var mörkt. Och han tyckte om att sitta där och han läste sina böcker, sina hemska barnböcker. Han älskade det som var hemskt. Det präglar ju det där. När han ska berätta om sina tidiga barndomsminnen så blir det också mycket snabbt hemskt. Han hör och ser soldater som går förbi på gatan utanför och så fantiserar han om hur det skulle se ut när de dör. Ja, och böckerna han läste och uppfattningen han fick av att se dem. Alltså till exempel, han älskade att se på bilder av en ung krigare som hade svärdet i luften så här, och han förväntade sig att det skulle hända något riktigt, riktigt hemskt. Och så kom det en tjänsteflicka och sa, det där är ju Jeanne d'Arc. Mm. Och han blev så fruktansvärt besviken att det var en kvinna. Och det är också en av nycklarna till hur han var redan som liten. För att om man går fram ett stadium där sen, så han har skrivit en slags idébok på 60-talet som heter Sol och stål. Och då handlade den mycket om att han börjar med att skapa en kontrast mellan ord och kropp. Och hur han skaffar sig en kropp med hjälp av stål. Ja. Alltså dels svärd och kendo och dels med vikter som han lyfter för att bygga upp muskelmassa och sådär. Ja, och det är ju någonting som går igenom hela hans liv, detta motsättningen mellan intellektet och kroppen, mellan orden och handlingen. Och han säger någonting där i Sol och stål. Han jämför orden med vita myror och kroppen med en timmerstock. Och han säger, för de flesta människor så börjar livet med timmerstocken, det vill säga kroppen. Och sen kommer orden, de vita myrorna. Men hos mig, säger han, hade de vita myrorna börjat gnaga på timret
från första början. Ja, det är den där sjukliga och svaga kroppen och som också är väldigt isolerad. Han lever ju en mycket stor isolering där. Han får leka med flickor men inte med pojkar. Och han försöker intressera de här flickorna för att leka krig och sådär, men inte med jättestor framgång. Ja, det är i den här boken som han skrev när han var 23-24 år, som heter Demaskering på svenska, där han berättar om sin barndom. Och den är ju uppfylld av det här längtan han hade, som han framställer det då, längtan han hade redan då efter döden, men också hans förhållande till det andra könet. Och han berättar om skolan. Och där berättar han om en pojke som var äldre än alla de andra. Det här är någonstans på grundskolan. Han hette Omi och han var äldre än alla de andra. Och så de respekterade ju honom och de var lite rädda för honom. Och Mishima började beundra honom och utmanade honom. De brukade leka att de brottades på ett gungbräde. Och den som brottades med Omi föll naturligtvis ner. Men Mishima lyckades dra med sig Omi och på det viset kände att han blev respekterad. Och så en dag när han kommer till skolan så ser han Omi någonstans bortom skolan, så han går efter honom. Och då upptäcker han något som jag tycker är viktigt att understryka, för man talar så mycket om att han ville vara okänslig, han ville vara hård, att han skriver mycket obehagliga saker väldigt ofta. Men redan som liten pojke så ser han i den här hårda, tuffa, snygga killen en ensamhet och en melankoli. Och han talar om melankolin hos den som är ensam och stark. Och ensam är ju ett av hans idealtillstånd. Ett annat skulle vara krigargemenskap, enligt Sol och Stål igen. Ja, att han skriver där att han mår bäst när han är ensam. Och därmed har han inget behov av orden. Ja, men han skapar ju det här sammanhanget. Han skapar den här lilla armén, Taten och Kai. Sen, vi kan vänta med den lite. Men jag tänkte just den där med ensamheten som ett tillstånd som man eftersträvar. Och, om vi återvänder till den där demaskeringen igen så försöker han ju pröva med olika, intressera sig för flickor i flera olika stadier. Men inser att det fungerar inte. Han känner ingen åtrå eller attraktion av flickor. Utan hans åtrå är utslutande vänd emot pojkar. Ja, han säger också att om han blir fascinerad av någon eller förälskad i någon och denna person börjar tala på ett intellektuellt sätt, då försvinner omedelbart attraktionen. För de här fantasierna han har om de pojkar som han är attraherad av, det är ju ofta att se dem bli sönderskurna och dödade. Mm. Och han fantiserar också om att han själv ska bli mördad eller dö i strid och blir upphetsad av de fantasierna, både om sig själv och andra. Ja, det mest påtagliga, det mest berömda är ju den här bilden av helgonet San Sebastian, med den medeltida bilden av honom där han är genomstungen av pilar. Och den här pojken då, som Mishima var, får syn på detta. Och det är första gången han får utlösning. Så sexuellt upphetsande är den här tanken på den plågsamma döden. Men den bilden ser han ju också i en bok, så att på något sätt kopplingen mellan den fysiska världen och böckernas värld finns redan där. För hans pappa har haft med sig en bok hemifrån, en Europaresa, och det är där han upptäcker den här bilden. Sen poserar han ju själv på foto som San Sebastian. Ja, det gör han. Och här i Demaskering talar han ju också, alltså den heter ju Demaskering, därför att det har att göra med att han säger att när folk tror att jag är som alla andra, att jag är vanlig, det är då som jag har masken på mig.
Han har där också ett resonemang om att han visst kan känna kärlek till flickor eller kvinnor, men bara platonskt, medan det sexuella är helt relaterat till pojkar. Mishima gifte sig sen och fick barn. Ja, och det har, ibland när man har talat om det har man talat om hans dubbla natur, att inte bara att han var gift och tydligen ett bra äktenskap fast det var arrangerat och de hade två barn, men också hans sätt att sköta sin, om vi ska kalla det, verksamhet. Alltså han var väldigt noga med, han lämnade alltid manus i tid och han skrev varenda natt hur mycket han än var ute och festade, och det var han mycket. Så han gick hem varenda natt och skrev från 12 fram till morgonen. Utan och han skrev kopiöst mycket. Han var oerhört produktiv, samtidigt som han var ute, han spelade film. Han var ständigt sysselsatt. Ett annat tema som finns i hans böcker, det är ju egentligen upprorshandlingar, attentat, udda människor som dras in i något politiskt eller vill manifestera sig genom något politiskt. En tidig sådan bok är den här om det gyllene templet i Kyoto som brann upp i början på 50-talet. Fast en politisk handling kan man väl inte kalla det? Nej, jag säger det är ett tema med politiska handlingar, men de kan också vara existentiella eller vad det nu är. Där lever han ju sig in i den här zen-buddhistiska prästen, en ung sådan som är den som bränner upp templet. Det sker ju i verkligheten så att säga, men han skapar ju en roman av det och skildrar den här gärningsmannen ifrån tidig barndom fram till vad man nu ska kalla det, dådet, handlingen så. Du säger det inte politiskt utan existentiellt enligt ditt sätt att se. Ja, alltså ett ämne som han också var väldigt upptagen av var ju skönhet. Mm. Och jag tror att den här romanen den handlar i grund och botten om vad är skönhet. När den här pojken som blir gärningsmannen kommer till den gyllene paviljongens tempel, som ju finns i Kyoto nu också, så har han hela sitt liv fått höra av sin far, som också är scenpräst men långt ute på landet, att det är det vackraste som finns. Det är det absolut vackraste som finns, och nu ska du få se det. Och när han kommer dit så är det ganska förfallet. Det har stått där i nästan 500 år. Och det här bladguldet på väggarna har flagnat och det ser ganska förfallet ut. Och han tänker, är det här det vackraste som finns? Och det är en lång, lång berättelse där han resonerar väldigt mycket. Och det finns också andra personer som gör att de diskuterar vad det är för mening med templet, vad det är för mening med livet och så vidare. Men jag tror att orsaken att han bränner ner templet, det är att det som är vackert, det är det som vi har i vår föreställning. Mm. Det, för att bevara det vackra vill han komma bort från det som finns i verkligheten. Och han talar ju också om att den där modellen av templet som finns inne i templet fascinerar honom som vackrare än själva templet. Ja, samtidigt som han motiverar sin handling med att templets skönhet har alltid stått i vägen för hans egen, vad ska vi säga, sinnlighet och utlevelse. Ja, och det står att templet finns kvar fastän det är mitt i kriget, betyder att han inte fått sin längtan uppfylld att förintas tillsammans med templet. Han väntar hela tiden under kriget på att templet ska bombas och då ska han också förgås. Mm. Jo, han är ju en av många
personer i Mishimas romaner som har en sån där oerhört stark dödslängtan och som också fantiserar mycket om sin egen död och föreställer sig den och vill arrangera den. Ja. Om man tänker på det som blev Mishimas sista stora verk, en romansvit som kallas Fruktbarhetens hav, så handlar ju mycket om att, ja, där förekommer ju ett attentat också, politiskt eller existentiellt, det kan man diskutera i det fallet också. I den andra delen en kille som heter Isao som samlar en grupp omkring sig och med syfte att man ska göra riktade mord. Ja, från början har de lite större planer än så, men efterhand riktade mord emot personer som på olika sätt representerar girighet och materialism och ytlighet och traditionsbrott och så. Är det en politisk handling eller är det en existentiell handling? Ja, hela den där, alltså det är fyra delar, den här Fruktbarhetens hav, som faktiskt beskriver Mishimas syn på 60 år japansk historia, alltså 1900-talets historia fram till 1960-talet då. Och hela tiden handlar den ju om hur Japan har blivit sämre och sämre, så att säga. Hur Japan har gått längre och längre bort från sina ursprungliga ideal. Och det är ju en förfallshistoria på det sättet. Och den utmärks ju i de olika delarna av till exempel att det ofta finns amerikanska soldater närvarande, dels under andra världskriget och sen under Koreakriget och under Vietnamkriget, i stadsbilden i Tokyo. Och de bär med sig en massa saker in i det japanska samhället som bryter med japansk tradition och japansk sed. Och det registreras i romanen hela tiden. Ja, fast just det här med det amerikanska, det tycker jag är ganska lite närvarande i den. Alltså jag ser det som ett ursprungligt japanskt förfall som har sin grund i att sederna förändras och att man inte längre respekterar kejsaren. Och sist och slutligen är det kejsarens eget fel. Alltså det har talat så mycket om hur Mishima var kejsardyrkare, hur han ville införa mera makt till kejsaren, att han var fascist, att han var imperialist. Mm. Men det var inte en fråga om just den här kejsaren. Det är fråga om kejsaren som idé för honom. Och det där börjar redan med västorienteringen i Japan på 1800-talet. Ja, det gör det ju absolut. För den första delen i den där romansviten, den tar sin början 1912. Ja. Och sen är det med lite jämna mellanrum man rör sig framåt. Andra delen som jag nämnde med det där attentatet äger rum 1932. Det är 30-talet, ja. Och sen så är det den tredje delen, den har en episod som är från 1940 och en från 1952. Ja. Ja, alltså den är ju uppbyggd på ett, som författare tycker jag, ett väldigt fiffigt sätt. Ja, alltså ofta när man har en längre saga, så att säga, så är det inom en familj. Men han har byggt upp det så att de olika delarna bygger på reinkarnation. Så det skulle vara en person som återkommer i en ny inkarnation. Och dessa personer då blir aldrig mer än 20 år gamla. Och det har ju också att göra med hans övertygelse om att döden är underbar och vacker, men den förutsätter att den som dör är ung. Men reinkarnerade, är de det? Eller är de bara i medvetandet hos den person som ändå är genomgående i alla romanerna? Ja, Honda som ja, är... just det. 18 år är han väl när den första romanen börjar, och som är en gammal man när den sista romanen slutar.
Ja, alltså det påstås ju att den här personen som han upptäcker och uppfattar som reinkarnerad har några tre stycken födelsemärken här. Och han ägnar mycket tid åt att få se dem hos dem som han tror är reinkarnerade. Men, det är ju det som utlöser hela tanken i den andra romanen, att där har han varit och tittat på en kendo-tävling där den här killen som sen ska göra det politiska attentatet har deltagit. Och så ser han när han står och, i ett vattenfall och lyfter armarna upp, och då ser han de där födelsemärkena, och så inser han att detta måste ju vara hans vän ifrån den första delen som är återfödd, för han kommer också ihåg någonting han har sagt, att ja, han kommer sagt ses igen under vattenfallet. Ja. Och sen när han väl är på det spåret så letar han ju efter ungdomar med tre födelsemärken. Men det finns ju ingenting som visar på att Mishima egentligen trodde på återfödsel. Det är ju inte det går ut på. Utan jag skulle snarare se, alltså den första delen handlar om en mycket stark ungdomlig person. Mm. Och den andra delen om en politisk person, den här som utför ett attentat. Och den tredje delen om skönhet. En politisk passion, men politiska passioner brukar man ju säga att de är riktade mot någonting. Att de har en avsikt, att de vill uppnå någonting. Men så ser jag inte den heller, utan den är mer en slags vantrivsel i samtiden som måste manifesteras i en handling som gör det tydligt, som jag läser det. Nej, så gör jag inte alls. Jag ser det väldigt, väldigt praktiskt och påtagligt, alltså att försöka visa på det ruttna i samhället som också var målet för de som verkligen begick attentat. Det här attentatet 1936 som också Mishima har skrivit om sen och gjort den här... Den patriotism som är hemska filmen. Ja, fruktansvärt. Där han själv spelar en officer som begår, som vi säger, harakiri eller seppuku som det egentligen. Och där man i detalj ser inte bara att han skulle göra så här, utan när inälvorna börjar flöda ut. Något av det otäckaste jag har sett. För det där sättet att dö återkom ju. Det finns överhuvudtaget. Han är berättartekniskt skicklig. Vissa, vad ska jag säga, motiv återkommer ju på flera olika ställen i hans böcker. Till exempel en pojke som gömd ser sin mamma ha samlag med en annan man än sin far. Ja, den här sjömannen. Som... Till exempel, ja. Och det finns också i den där Gyllene templet-boken motsvarande scen. Ja, just det. Men ett återkommande inslag är ju också det här med seppuku. Och så kom ju Mishima själv att dö efter att han på morgonen hade postat det som blev fjärde och sista delen av den här fruktbarhetens hav, som har en huvudperson som inte dör när han är 20 år men väl är ett väldigt dåligt skick efter ett självmordsförsök och har förlorat sin syn efter att ha varit en åskådare i hela sitt liv. Ja, jag tycker det är tänkvärt att det här sista verket som han skrev, det slutar med ingenting. Mm. Den här huvudpersonen besöker en nyckelperson som har varit i ett tempel under alla dessa år och försöker tala med henne om det som började med deras vänskap i den första delen. Och hon säger, jag känner inte den här personen du talar om. Nej, för första delen handlar om en kärlekshistoria mellan den här 20-åringen som dör där och den här kvinnan som nu är abbedissa i ett tempel som han träffar. Och då säger han, ja men hur kan det vara? Vi har ju upplevt det. Då säger hon att ja, men det är upp till varje människa att komma underfund med vad du har upplevt. Och så för hon ut honom i trädgården
och trädgården, det är liksom ingenting. Och har man skrivit det här som de sista ord man har skrivit innan man går och tar livet av sig, betyder det då inte att det är din uppfattning om livet? Har du tänkt på att den där romanen, den fjärde delen, den börjar 1970, men den fortsätter till 1974-1975, handlingen. Alltså passerar den tidpunkt när Mishima själv gör sin aktion. Den tidpunkten kan man identifiera i den romanen. Då pratar den här Toru som Honda, som är den genomgående personen, har adopterat på grund av tre födelsemärken och att han tror att en reinkarnation. Han pratar med sin lärare om självmord. Och då berättar den där läraren en historia för honom om en katt och en råtta. Katten säger till råttan att jag kommer äta upp dig. Och råttan säger nej, det kommer du inte göra. Och så katten skrattar. Och så hoppar råttan ner i en hink med smutsvatten och drunknar i den. Och katten petar lite i det där vattnet och tycker det är äckligt och äter inte upp råttan. Och det beskriver då den här läraren som att råttan har manifesterat sig och sitt värde genom den här handlingen som gör att den överskrider sin identitet som råtta. Råtta som någonting som katter äter upp. Det är också ett väldigt desillusionerat sätt att se på. Nej, det har ju talats väldigt mycket om varför han gjorde detta. Alltså han gick in på en bas, den japanska självförsvarsstyrkornas bas i Tokyo, och försökte uppvigla soldaterna. Och de bara skrattade och buade honom. Mm. Men redan några månader tidigare när han sammanträffat då med de här några ur sin lilla armé, hade han sagt till dem att det finns ingen möjlighet att självförsvarsstyrkorna kommer att göra uppror. Och han talade bara 7 minuter, han hade tänkt tala en halvtimme, men de buade honom så. Så han gick in och gjorde seppuku. Ihop, alltså de var 5 stycken ur den där privata armén som var 100 personer ungefär. Och som man hade designat uniformer åt. Ja. Men 2 av dem begår seppuku och 3 av dem blir då gripna efteråt. Ja, Mishima och hans närmaste, ja. Morita. Men de hade, detta var avtalat redan innan. Det var avtalat. Han hade planerat detta. Jag har här, förstår du. Jag skrev nyligen en biografi om en svensk författare som heter Edita Morris. Mm, och hennes son var Ivan Morris, som var en av de stora amerikanska Japankännarna. Och han var mycket god vän och också översättare till Mishima. Och när jag för min biografi då om Edita Morris gick till Ivan Morris arkiv, så hittade jag det här brevet från Mishima som han hade skrivit. Det var ett av de brev som han skrev och hade lämnat på sitt skrivbord sista dagen. Ja. Där då. Ja, okay. Och då säger han så här, apropå att det inte var något plötsligt infall det här vid basen. Han säger, efter att jag har tänkt, after thinking and thinking through 4 years, efter att ha tänkt på detta i 4 år, så fick jag min önskan, den önskan att jag ville offra mig själv för de gamla, vackra traditionerna som Japan har och som försvinner för var dag. Fruktbarhetens hav kan man ju se som ett 1500 sidor långt självmordsbrev. Och då är det inte en spontan handling. Nej, det är inte alls spontant. Och han säger också här, jag tror att veta utan att handla är inte att veta tillräckligt väl. Så detta var också ett sätt för honom att visa att han vet det han vet, och då måste man handla.